Vadå, jag är rätt musikalisk. Oj. Välkommen till Newsgraf. Detta är min upp. Och när jag säger min, så menar jag faktiskt min. Därför det var egentligen tänkt att det var fruns. Men det har nog kommit andra bullar på den soffan, eller hur fan? Ja. Vi har nämligen funderat lite här. Och det gör vi inte så ofta. Men när väl gör det så är det djupa tankar. Det kan jag säga. Ja, nu ska du inte skryta heller. Men det, kan inte du ta lobron på och visa hur benen ser ut? Nu är den ju... Jag har tvättat av han lite snabbt bara. Och sen så har jag plockat ut det här bak. Men det tror jag folk redan har sett. Men nu har jag också gjort rent det här inne. Så du tar en låg runt, här ska jag öppna motorhuven, för det har jag också gjort rent. Visst är det fin? Jättetjusigt. Alla klistermärken och sånt där borta. Kan du komma hit? Mm. Känner du så länderna? Nej, ska jag känna hur länderna är? Den är mycket län. Visst är det? Ja, det jag har nog aldrig känt att mer länt alltså. Det är den länaste bilen vi har haft någonsin här. Det är så. Kolla in också. Men var ren den blev i motorrummet. Jajamän, det är ju jag som har varit. Kom. Ja, jag kommer. Kom. Nu ska vi se här också. Ja. Jag tror det är åtta som har varit igång och ätit på den listen. Ja. Men det var inte det du skulle säga. Nej. Kulle här du. Kulle det där du. Ja. En gran. Ja, det är den faktiskt då. Alltså den är jättefin. Jag är så lycklig för den här bilen. Och det vet ju du, för vi har haft många och långa intensiva nattliga diskussioner. Jo tack. Men det är då alla de kloka besluten kommer. Jag har inte fått ut den här grejen ur luckan än. Det är säkert någon som har krossat glaset ur glaset vid något tillfälle. Så har det ramlat in en glasbit inne i dörren. Oj, där hörde jag det. Det är större alltså. Men det är sådär som är det man kan få ett mindre bekymmer. Ja. Nå, men. Vad är det vi har beslutat då? Jo. Vi har beslutat att den här bilen ska få bli en lätt lastbil. Det var någon som föreslog det. Tack till den personen som föreslog det, för det fick mig att tänka att varför låter hon inte vara en lätt lastbil? Ni är ju ändå bara två. Och då, och det, den tanken hade ju jag tänkt innan också, men det var ju inte tanken att jag skulle ha den här. Det var ju tanken att frun skulle ha den. Hon har ju ibland med sig folk i bilen. Men så kom vi på en annan sak. Vi har ju ett företagsbil redan. Vi har ju Opel. Strängt taget så är Opel alldeles för stor för vårt behov. Så får vi bara ut verktyget från Opel och lägger ner det i källaren någon annanstans, så skulle vi lätt klara oss med en sån här. Så att jag tror vi hade klarat oss med en sån här och minskat kostnaderna ordentligt. Mm. Vad var det vi räknade på? Vad sa du? Det låter ju inte helt fel. Nej, vad var det vi hade räknat på? Den här kostar 330 spänn om året i skatt. Ja, eller 380. Ja, den kring. Ja. Det skulle säga 400. Under 4, ja. Och om inte jag missminner mig så kostar Open 6-7 000 i skatt. Mm. Den drar tre gånger så mycket som den här. Alltså, ska man hämta en gipsskiva så är det klart. En gipsskiva, om man ska in i gipsskiva här så får man lägga den i bitar. Alltså, den blir lite svår att pussla in. Men det är också, alltså, annars så klarar vi oss rätt bra. Men hur här ofta hämtar du en gipsskiva? Nej, och vi har ett släp också. Så för att göra en lång historia kort, det är redan för sent. Så, ja, när du är med i bilden. Jo, men jag vill ju förklara för folk hur vi tänker. Så att, tanken är så här. Den här bilen, den får bli en lätt lastbil. Jag behåller den själv och har den som min företagsbil. Den står redan på bolaget mitt. Och sen köper vi en likadant frun. Mm. Fast bara bensin. Ja. Det här med gas. Det är också bra att du får kört denna nu. Ja.
Och så kommer du känna att nej, det är inte en sån här vi ska ha. Eller är det ju? Ja, eller också det att jag lär mig lite om det. Jag kan ju ingenting om de här, så här talet, va? Så att jag lär mig hela tiden. En sak har jag redan lärt mig. Jag kunde ju inte mycket om det där. Eller kunde, kan jag fortfarande. Det här med gasdrift. Ja, det var ett par saker som jag hade översett där innan jag köpte den. Jag tyckte det var kul att det var gas. Det var lite annorlunda. Man hade ju inte förväntat mig att diesel- och bensinpriserna skulle sjunka så passen så att det helt plötsligt inte lönt. Och sen att har ju 2018 så införde man att man måste blottlägga gastanken i samband med besiktningen för att det ska kunna gå igenom besiktningen, och det är ju mer kostnad. Fast för mig är det ju bara jobb ju, men det är ju ändå liksom lite större. Då. Men innan jag går vidare med den här och monterar tillbaks den här inredningen, så ska det tvättas. Jag har redan tvättat här inuti, och då har jag hittat lite grejer. Kom här, ska du få se. Ska jag hämta en lampa. Den här bilen är från 2015. Så det ska inte vara någon rost i den. Och det är det inte heller, nästan. Jag sa det redan i förra filmen. Att det verkar som den har läckt vatten här någonstans. Inte minst på grund av att de har kletat i sån silikon. Runt listen här. Så förmodligen har det varit en vattenläcka ett tag. Och det ser man här. Det här är ingenting att bry sig om, men här bak, nu ser inte du, men här exempelvis. Här är lite rost. Kom hit bort istället. Nu har jag ju blottlagt det här, skrapat bort, så nu kommer jag lägga på som rostätare, sen kommer jag lacka över det. 2015. Den ska inte vara rostig. Och det beror på att det har läckt in. Så det jag är lite orolig för, det är att det har läckt in där under med. Så det kommer jag plocka ut alldeles strax. Och, på golvet menar du? Ja. Aha. För har det läckt ner på golvet, det är den lägsta punkten. Ja. Ser du mig? Titt ut. Det är den lägsta punkten, och då står vattnet där, och då kan det vara rost i botten. Ah. Vill vi ha rost i botten? Nej tack. Nej. Så kan vi sluta med. Mm. Så det plockar vi sen. Så låt oss gå ut. Lite kanske, lite, men inte, nej. Hur har det runnit baklänges? Det förstår jag inte. Men det är ju säkert inte sidorutan som läcker, det är väl bakrutan. Det talar ju för det. Ja. Men den är ju fast ju. Ja, men det kan väl vara läckagen då. Ja, då måste ju det vara gummilistan här bak ju. Mm. Jag tror vi åker på att göra som vi gjorde med pension. Kör ut den, men inte idag för det är 19 minus ute. Ja, det är inte idag vi ska testköra med vatten. Det är 19 minus, jag har till och med fått på med långbyxor. Jag har dock dratt upp dem till knäna. Annars var det igår. Ja. Sprang du omkring med snöslungen och hårt. Snöslungen. Snöslungen.
Snöslungan. Nej, men det här betyder ju alltså att jag kan egentligen i stort sett bara hiva tillbaks inredningen, traktorinredningen, eller vad heter den? Lastbilsinredningen. Men jag vill inte ha de här garven för fönstren. Men måste man kanske ha ju. Du vet inte, är det någon som vet det där ute? Så säg det gärna. Det är däremot hål. Hålen i dörrarna. De tänker jag att jag tar och borrar ut. Så att de blir något lite större, bara någon millimeter. Och så tar jag min 3D-skrivare. När jag får lärt mig hur den funkar. Är det någon som bor här i Hör? Som följer den här kanalen och som kitar komma hit och hjälpa mig. Nej, jag får ju inte tid till det. Om inte det kommer någon att hålla mig an. Nej, strunt. Men då tar jag min 3D-skrivare och så skriver jag ut sådana små vita pluttar. Mm. Och så stoppar jag dem i hålen. För att ska jag behålla den här bilen ska den inte vara rosa. Då ska den vara vit. Mm. Det är en bra färg. Det är en bra färg. Vilken färg vill du ha om vi ska hitta en likadan trä? Jag kan nog också tänka mig en vit. Vet du vad jag med? De gröna är också jättefina. Vet du vad jag med? Gröna. Finns det grönt? Jättesnygg. Får vi se om vi kan hitta. Annars får vi måla om den. Vet du vad jag har mätt idag? Nej. Här på plats 2. Oops. På denna sidan av garaget. Och i lackeringsbåset får du plats 1. Utan modifieringar. Du gör 1 och du gör 2. Och 3. Och 3. Hur ska du ha den tredje? Var fick du 3D ifrån? Ja, du får platt en till ju. Ja, men detta är dyrt ju. Ja, och så får du dyr 2. Ja. Ja. Var fick du dyr 3 ifrån då? Ja, det är det jag säger. Men utifall vi skulle yngla av oss. Det är nog för sent. Ja. Nej, det var ett sidospår. Ett rejält sidospår. Den här bilen blir lätt lastbil igen. Jag kommer att skruva ihop den off-camera. Och så blir det nästa projektbil. Så det projektet med den här bilen, det var någon som skrev att ja, ska du måla om den nu och byta inredning 3 gånger eller någonting sånt. Ja, kanske det. Det hade varit kul. Nej, jag tror inte jag ska måla om den faktiskt. Däremot, nu har det här ju blivit min bil helt plötsligt. Och då är det inte du som bestämmer vilken färg det ska vara. Nej. Och det betyder att sidospeglarna ska målas. Dörrhandtagen kanske. Fälgarna. Och lite annat smått och gott. Syn. Syn. Han är inte särskilt rolig för att vara klamfisk. Syn. Syn. Hitta Nemo. Nåväl, det ser fint ut. Det är inga problem med den här bilen. Nej. Och nu behöver jag inte besiktiga om den heller ju. Nej. Ska jag bara lära mig det där med gasen? Det är jag lite tveksam till. Det fixar du. Jag tror det. Ja. Tack för att du andas som optimism. Alltid. Gott. Det var allt för denna gången. Sköt om er där ute. Ha en trevlig helg. Så hörs vi. Killevippen. Killevippen. Ja, det var roligt sagt. Ja, jätteroligt. Det var jag bara sagt. 3000.